Okej, idag tänkte vi köra rokader. Vad är det för något? Det är typ som en skyffel med backarna. Exakt, den ena backen passar till den andra som skyfflar in den i målet. Vi kör, ska vi ta från höger till vänster först. Det är väl det vi använder oftast. Ja. Höger till vänster. Okej, vi kollar på det nu. Ja, den där är effektiv, men ja, det vill ju till att motståndarens backar står på rätt plats också. Ja. Och lite annat för att man ska få till den. Men det är kul att hålla på med. Ja.